Och Thomas, han är 12 år och han vill väl förvalta det musikaliska arvet. Som det ofta är med folkmusiken, låtar som går i arv från far till son. Det är en tradition som bärs vidare. Thomas och Hugo, far och son, de har valt att spela en polska efter Bålsolle. Det handlar alltså om en Hanebolåt. Vi kan, om vi så vill, säga att man har valt en låt ifrån södra Hälsingland, Sörhälsingelåt, och det är en så kallad åttondelspolska. Varsågod!